För vilka x-värden är funktionen f's värde detsamma som funktionen g's värde? Alltså, när skär de här båda kurvorna varandra? Så frågan handlar om när skär graferna varandra eller kurvorna varandra? Det är det som allting handlar om. Och då tittar jag var någonstans skär de varandra. Jo, de skär varandra här. Och här är x lika med 0. Så svar. X är lika med 0. Eller. X är lika med. Ser att de även skär varandra här. Och då är x 3. Så x är lika med 3. Så. För vilka x-värden? Jo, när x är 0 eller när x är 3. Om man vill så kan man skriva ett index där, x1 där och x2 där.